Trädgårdstorg. Trädgårdstorg. Till den värld du drömmer om. Det är Trädgårdstorg. Magin kan börja nu. När Tom och du ska hjälpa hans vänner i nöd. Kvick! Sugo! Ariella! Sixo! Trädgårdstorg, sätt igång! Du ska med så bara kom! Gör som Tom, han och du, ni löser allt med er trädgård! Ja! Trädgårdstorg Tom. Må bästa bär vinna. Tom, gissa vad det här är för sorts bär. Ja, det ser ut som... Du ska få en ledtråd. Det är inte blåbär, björnbär, hallon, jordgubbe, boysenbär, tranbär eller fläderbär. Krusbär är kört och även hjortron, lingon, blåhägg och mullbär. Och nämn inte ens rönnbär, enbär eller banan. Banan? Du skulle ju inte nämna det. Du skrattade! Nu börjar det brännas. Är det något fel på min hörsel? Eller skrattade det här bäret precis? Ja! Det är ett fnitterbär! Och idag är det det största fnitterbäret i Trädtopolis-tävlingen. Stört skönt! Ett bär som fnittrar! Mitt är för litet för att vinna, men jag bryr mig inte. Ariella vinner priset varje år. Hon odlar alltid det största bäret. Eller hur, min lilla fjärilsfjälla? Det stämmer bra det. Och det där är min pokal. Njut av den nu, för när den här dagen är slut kommer den vara vår. Just det, din lilla cowboytoga. Vårt fnitterbär är så stort att det kommer få ditt att verka litet. Ja! Där fick hon alltså en teg. Jajamensan. Tror ni verkligen att svamparna har chans? De får inte vinna, de är svampar. Hon har en poäng. Ta det lugnt, Ariella. Även om ditt bär inte vinner så kan du... Nej, inte vinner. Skojar du med mig? Det är klart du kommer vinna. Det är enormt. Jag menar bara att det inte är någon mening att bli upprörd. Glöm de där dumma svamparna. Jag tror att ditt fnitterbär är schysst. Riktigt schysst. Okej. Okay. Tack, Tom. Kom nu. Vi sträcker till din ranch så jag får se ditt vinnande fnitterbär. Den där snobbiga fjärilen tycker att hennes fnitterbär är så fint. Men när vi är klara med att pumpa ur saften ur det så kommer det mest att likna ett skrynkligt fnitterrussin. Vet du vad, Pessa? Det är på tiden att en svamp får vinna någonting. Nej, Stink! Försiktigt! Du slösar dyrbar saft. Vi behöver varenda liten droppe om min lysande plan ska fungera. Din lysande plan? Det var ju jag som tänkte ut den, kära syster. Du försöker alltid stjäla mina idéer. Du kommer inte tro dina ögon. Ariellas fnitterbär är helt enormt. Vi sticker härifrån. Åh, vad det ska bli spännande att se det. Allting handlar om hur man odlar det. Och nu presenterar jag stolt det godaste, bullrigaste och det överlägset största fnitterbäret i hela Trädtopolis. Ta-da! Ariella, det är inte riktigt så stort som jag trodde. Va? Det är gulligt. Nej, ni hajar inte. I morse var det här ett jättestort bär. Det var enormt. Titta på det nu. Någonting har hänt med det. Vad ska jag göra, Tom? Du måste hjälpa mig. Jag behöver göra mitt bär stort igen. Jag måste vinna tävlingen. Okej, men jag tror att vi kommer behöva lite magi för att lösa det här. Vi måste göra rörelserna som väcker våra magiska krafter. Kom igen, du med! Dags för Trädfu! Vi måste väcka vår magi! Vi måste släppa kraften fri! Så gör som jag, för du vet du vad? Om vi är två så blir det bra! Vi gör Trädfu, titta noga nu! Slid på en våg och hopp tillbaks. Händer uppåt, sträck. Snurra runt, hoppa jättehögt. Fingret där. Och stå så här.
Klappa hand. Klappa knän. Och spring iväg. Rör dig så bra så blir det magiskt. Rör dig som jag så blir det magiskt. Väcka, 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 väcka vår träff för magi. Titta, sovstenen i mitt bälte glöder. Rörelserna väckte vår magi. Tack för hjälpen. Okej, håll och pax. Vi behöver förvandla något mycket litet till något väldigt stort. Och det måste gå fort. Några förslag? Ni behöver storlekoskopet. Det gör små saker stora och stora saker små. Schysst! Storlekoskopet tillhör Sixo, uppfinnaren. Bra! Få se! Sixo! Hejsan! Vi behöver din hjälp! Kan vi få låna ditt storlekoskop för att göra Ariellas bär stort igen? Självklart, Tom! Jag kommer på momangen! Tack, Tom. Då ser vi till att allt är förberett. Sixo! Hej, Sixo! Goddagens! Ledsen att det tog sån tid. Jag hamnade vid ett larvövergångsställe. Och ni vet hur lång tid de tar på sig. Ja, visst, evighet. Ja, nu får vi se till att den pekar åt rätt håll. Om vi riktar den lilla änden mot något och trycker på liten knappen så gör den saker mindre. Ja. Så! Beredda? Nu trycker jag bara på den stora knappen här och... Hejsan hoppsan sa, det funkar. Gör det igen, Sixo. Det här bäret måste vara större än ett moln på himlen när det drar sig till regn om jag ska vinna den här tävlingen. Ju större frukt, desto bättre lukt. Som jag alltid säger. Det var bättre. Nu är det lika stort som det var förut. Men kan vi inte göra det en gång till, Sixo? Jag vill att det ska bli det största fnittebäret någonsin i Tretopolis historia. Lysande idé! Ariella, om vi gör det större än det var förut så skulle det vara fusk. Ja, just det. Du borde låta det vara som det är. Han har rätt. Det vore orättvist att göra det större. Nå, nu hämtar vi några rep. Ja, så att vi kan få med oss det enorma bäret till tävlingen. Okej! Nu kör vi! Men att göra bäret ytterbitte lite större måste väl vara okej. Det är väl inget fel med det. Jag måste vinna tävlingen. Kanske bara lite större. Oj då. Jag kanske tog i för mycket. Vad hände? Jag... Du växer alldeles för mycket. Men vad? Vart ska det ta vägen? Spring! Kom tillbaka! Skördetiden. En tid för lugn och ro och... vad är det där? Kära någon, sök skydd allihop. Tom, vi behöver din hjälp. Storvärldens magiska hjälp. Det ser ut som om ett enormt fnitterbär är på väg rakt mot slottet. Jag är på väg! Som du kan se så är läget rätt allvarligt. Vi måste stoppa fnitterbäret från att krascha in i slottet. Vänta! Jag blom! Vänta! Vi måste använda storvärldens magi för att bygga en magisk vägg och stoppa bäret från att krascha in i slottet. Så jag behöver din hjälp. Nu är det dags för bygga en väggtrollformen. Är du beredd? Träff ut nu! Okej, gör som jag. Inta trollformens ställning. Lägg armarna i kors över bröstet. Stampa med en fot. Stampa med andra foten.
Klappa knäna och bröstet och tryck framåt. Nu måste vi rita en liten cirkel. Så här. Och sen en stor cirkel. Hela vägen runt. Toppen. En gång till. Armarna i kors. Stampa. Ett. Två. Klappa knän. Bröst. Tryck. En liten cirkel. En stor cirkel. Och klappa. Säg, bygg en vägg för att skicka magin till mig. Bygg en vägg! Det går åt! Bra jobbat! Vi gjorde det! Vår storvärldsmagiska vägg funkade! Vad hände med det fina bärfnittet? Nej! Jag är hemskt ledsen, hörni. Titta vad jag ställt till med! Och varför? Mitt fnittebär är borta! Och nu kommer jag aldrig vinna. Nej, vi vinner! Jag vinner! Vilket stort! Jösses! Och priset för det största fnittebäret i Trädtopolis går till Stink. Ja! Jag vann! Jag vann och Ariella förlorade! Grattis till vinsten. Ariella, den som vann förra gången måste nu överlämna pokalen till den nya mästaren. Jag är bäst! Jag är den bästa någonsin! Varsågod, Stink. Jag fick visst vad jag förtjänade. Jag fuskade. Och fuskade vinner ju aldrig på riktigt. Du vann ärligt och rättvis med det här stora bärsaft. Min bärsaft? Jag må vara en enkel lantisfjäril, men jag kan det mesta av fnittebär. Och så vitt jag vet så har saften hemma inuti bäret, inte utanpå. Det här är ett oäkta fnittebär! Ett oäkta fnittebär! Det ser äkta ut. Det är otroligt. Nå, det finns ett sätt att få reda på sanningen. Stink, kan vi få höra ditt fnittebär fnittra? Okej. Ha, ha, ha! Fnitter, fnitter! Den där rösten har jag hört förut. Det är pösa! Det där bäret är en svamp! Jag sa ju att det var en dålig idé. Varför låter jag mig övertalas till sånt här? Vad menar du? Det var ju din idé, svamphjärna! Jag kanske inte förtjänar pokalen, men det gör inte ni heller. Ni fuskade! Hörru du, ge tillbaka den! Den är vår! Ja! Vi fuskade jättehårt för att vinna pokalen! Ge hit den! Nej! Det får ni inte! Kom igen, pösa! Ta den bara! Ge mig pokalen! Nej, gör inte så! Nej, nej! Rör inte knapparna! Ge mig den där pokalen! Pösa, stå! Pokalen borde vara min! Nej, den är min! Jag vill ha den! Ge den! Du får den inte! Du fuskade! Ta pokalen! Den är vår! Ta den, pösa! Var är pokalen? Den är min! Kom hit! Den tillhör inte dig! Jo, det gör den visst! Där uppe! Han är i tornet! Högst upp! Sätt fart! Ge mig den där pokalen! Hur vågar du krympa mig? Jag gillar inte att vara pytteliten, är det uppfattat? Och pokalen tillhör mig! Försvinn!
Åh nej! Pösa kommer välta tornet! Och Ariella verkar inte trivas med att vara så där liten. Vårt enda hopp är att rikta storlekoskopet mot dem bägge och förvandla dem till deras vanliga storlekar. Kvick! Jag behöver storlekoskopet! Jag är på väg! Nej, det är jag inte! Plan B! Lyft då! Det här är faktiskt ganska pinsamt. Ingen fara, Kvick! Vi behöver få hit storlekoskopet med en gång. Vi måste använda storvärldens magi! Jag vet! Pröva att använda storvärldens magi! Jag är ett geni. Jag behöver din hjälp. Nu är det dags för megadragningstrollformen. Är du beredd? Träd ut nu! Okej, gör som jag. Inta trollformelställning. Kliv framåt. Sträck. Och dra tillbaka. Andra foten. Kliv. Sträck. Och dra tillbaka. Gör en stor cirkel bakåt med ena armen. En stor cirkel bakåt med andra armen. Och en stor cirkel bakåt med båda armarna. Sträck dig upp och dra ner. Det ser bra ut. En gång till. Kliv framåt. Sträck. Dra tillbaka. Kliv framåt. Sträck. Dra tillbaka. Stor cirkel bakåt. En till stor cirkel bakåt. Båda armarna samtidigt. Upp. Ner. Klappa. Och säg megadragning. För att skicka magin till mig. Megadragning! Jag hänger med! Det funkar! Tack för hjälpen! Stopp och belägg! Kom tillbaka! Hörru! Släpp mig! Kör vi, Kvick! Kom ihåg att trycka på stor och liten knapparna samtidigt för att förvandla bägge två. Okej? Okay? Stor och liten, visst. Två knappar, inte en. Starta storlekoskopet! Jag sticker härifrån innan de tvingar mig att städa upp här. Inte. Ja, vi gjorde det! Och tack vare dig löste storvärldens magi problemen. Vi gjorde det! Min maskin räddade oss. Ännu en lysande uppfinning av Sexo. Det var jag, löste allt. Jag fick lite hjälp av vissa andra, men på det stora hela är det jag som hjälten. Tack, Tom. Svamparna borde egentligen få röja upp, men... jag fuskade också, så lite tråkig städning kanske kan påminna mig om att fuska absolut inte lönar sig. Ja, det verkar som om ingen vinner pokalen i år. Eftersom inget fnitterbär lyckades undgå att bli mosat av två stygga svampar. App, där misstar ni er trädmorighet. Det finns ett. Vid det stora trädets stam. En av mina elever har säsongens största fnitterbär i sin hand. Du vinner, Kvick. Gratulerar, lille trädling. Jag vann! Jag är en vinnare! Störtskönt! Härligt! Jag tackar dig, trädmor. Nu när jag har vunnit behöver jag inte spara det här längre. Jag kanske inte borde ätit upp fnitterbäret. Det börjar kännas lite lustigt. Hajar ni? Lite lustigt. Där fick du till det. Dags för mig att sticka hem. Hej då allihopa!
Hej då, Tom. Tack ska du ha. Vi ses snart. Hej, hej. Tack för att du hjälpte mig i Trettopolis. Jag är snart tillbaka med ett nytt äventyr. Ha det bra!